Sirener skjuter, Aina skjuter, bröder gjuter betongen med sitt blod och det rinner. Fallet läggs ner. Första, andra, tredje, fjärde. Fallet läggs ner. Åk hem. Han sa åk hem och hans vänner skratta. Hem. Jag lärde mig tidigt att skämmas för orkestern av ord min mors strupe dirigerar. Vi läser tidningen. Jobbar 9-5, tar bussen eller bilen hem, ändrar Facebook-profilen, hoppar i en säng, vaknar upp och gör samma rutiner igen. Min far tog stjärnan från flaggan. Följde den hela vägen till ett kallt land, likt en vis man, bara för att bli en viss man som blir stoppad på tunnelbanan. Hasch ger mörker seende. Det mörkar leenden. Tankar mönstrar iväg. Önskar jag kände livet var värt. Ja, ta till! Ta till! Ta till! Okej, igen upp med armarna!